bara hålla den. Vem vet? Ja, vem vet? Fall i fall. Exakt. Det är väldigt oplanerat. Liten, ledsen ledamot. Tom ute i sitt huvudklot. Sitter själv i kårens rum. Tillverkar ett kranium. Höres ifrån rummet skria. Liten kass Hamlet-kopia. Vara eller inte vara. Utan Jocke, Hanna, Sara. Matilda eller Samuel. Känns vår kårstyrelse i hel. Men tänk ändå, som tur jag har, att Kristoffer stannat kvar. Och tänker upp på detta gör också jag, vår kårkassör. Förr så var vi alltid sju. Nu är det blott jag och du. Känns som om jag vore halv. Som en kossa utan sin kalv. Som fortet utan Gunde Svan. Som skalet utan en banan. Som bok som ej blivit beställd. Som Lasse utan blod och eld. Som fransmän utan sin baguette. Som skolan utan internet. Som äggmacka fast utan ägg. Som Lennart Boström utan skägg. Tomhet, idel tomhet. Så löd predikarens ord. Tomhet, idel tomhet. Vid vårat styrelsebord. Valberedningen sa hej. Många svarade vänligt nej. Men när ingen ställde upp utökades dock vår trupp. Med oss fick vi dessa två. Varav den ena försvunnen nu är på. Dessa två. Gode Gud, hur ska det gå? God dag, mina vänner. Kul att du ska spela saxofon. Era grande.
Thank you.